Då avslutar vi första dagen med nederländsk fotboll. Det finns fler. Det finns väldigt många fler. Och nu ska vi köra en gammal, hederlig omröstning. Jajamensan, nu är det ett traditionellt vägval. Men det är lite begränsat, för vi håller oss till den förnämliga fotbollsstaden Utrecht. För det är dit vi ska på lördag morgon. Det är även där vi ska se match på lördag eftermiddag. Och det är därför där i kring vi orienterar oss. Och Utrecht är ju en väldigt beundransvärd fotbollsstad på ett sätt och en väldigt underpresterande fotbollsstad på ett annat sätt. Representationslaget är sådär, men det kommer och har kommit och borde fortsätta komma väldigt många skickliga spelare därifrån. Och det brukar vara så att vartannat årtionde då producerar Utrecht en spelare som får världen att stanna. Och jag tänker vi tickar väl uppåt i tideräkningen. Ska vi, vilket då är alternativ 1, gå tillbaka till Marco van Bastens tid och återskapa, återuppleva den extrema tragedi som någonstans formade hans ungdom och därefter hans fotbollsliv? Eller ska vi spola fram 20 år i tiden och ta oss tillbaka till Wesley Sneijders tid? För han är också från Utrecht. Ska vi berätta vad den här staden egentligen innebar för honom? Eller ska vi istället ta oss till någon typ av nutid? Där vi har Mohamed Hatarem som borde bli den nästa Ballon d'Or-kandidaten från Utrecht, men som istället har halvt försvunnit från jordens yta. Han flyttade till Juventus och sen spelar inte för Juventus. Och sen bara är han borta. Och man undrar vad som pågår och det är bilar som rinner och det är kriminalitet som kommer närmare. Och man står här och funderar vad hände med Mohamed Hatarem. Är det det vi ska göra? Ja, det är frågan och det är alternativen. Van Bastens liv, Sneijders liv, i Hatarems liv, allting i och runt Utrecht. Det är tre så liksom självklara alternativ som jag aldrig hört så självklart. Tydligt uppspaltet, tydligt definierat. Två årtionden i taget, hopp, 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 Utrecht, Utrecht, Utrecht. Och ni går in och röstar och sen så följer vi vad resultatet blir. Exakt så är det. Rastplatslivet, bakluckelivet. Motorvägslivet, det är det enda sanna livet. Uppe på morgon, någon sorts disig solskiner. Och vi har inte bara två matcher framför oss idag. Vi har även ett uppdrag att lösa. Vilket? Ja, det ska vi väl få reda på nu. Då ska vi se vad de morgonpigga har kommit fram till. Och då är det... Det är Van Basten alltså. Okay. 42%. Jag känner ju att jag var... när vi liksom formulerade de här alternativen så var jag så trött att jag kände att jag var lite oschysst mot Wesley Sneijder. Han fick liksom... ja, Wesley Sneijder, vad han haft på gång? Så han fick väl inte riktigt en ärlig chans. Men då blev det Van Basten och tragedin. Och ja, den känner jag ju till ramarna för, men jag har aldrig varit på platsen där den faktiskt hände, så det kommer säkert kännas i hjärteroten. Det är ingen munter historia ska jag behöva få tala om. Ja, jag ska förbereda mig. Ja, förbereda mentalt. För nu åker vi vidare från rastplatsen nära putten och tar oss närmare Ballon d'Or-vinnarstaden Utrecht. Om jag skulle chansa efter att jag körde hit med navigatorn så befinner vi oss i utkanten av Utrecht i ett industriområde. Ja, men det är väl ganska exakt vad vi gör. Vi är längs med den stora motorvägen mot Amsterdam och vi har då kommit till norra utkanten av Utrecht, ett industriområde och en konstgjord sjö. Och vi har ju då hamnat här av en anledning och den anledningen är tyvärr inte så särdeles munter. Men om vi börjar från början så kan vi ändå bara redogöra för att inifrån Utrecht, därifrån kommer då en av Europas största fotbollsspelare någonsin.
vattnet inte för stora ord, för där inne växte Marco van Basten upp. Trefaldig vinnare av Ballon d'Or, volleyskjutare i EM-finaler, ni vet, allt det där. Och långt mycket mer. Han är från Utrecht, svanen från Utrecht, och hade alltså sin barndom här. Och det var väl inget särskilt med den egentligen. Han kickade boll och var uppenbart begåvad. Men så var det en lördagsmorgon när han var i 7-årsåldern då det var för kallt för att spela. Alla planer var frusna, matcherna var inställda och Marco van Basten var en rastlös grabb som behövde sysselsätta sig. Och i grannkåken inne i Utrecht fanns det en kompis till Marco van Basten, Joppi. De brukade spela fotboll ihop och han var ett år äldre så hade väl någon så här storebrorsfunktion. Han var lite tuffare, lite större, i den åldern lite bättre på fotboll. Men nu behövde de hitta på någonting att göra av den här vinterkalla lördagen. Och av en eller annan anledning fick de för sig att de skulle gå. De skulle promenera till Amsterdam, för där hade den här Joppi någon farbror eller vad det var. Så ja, det kunde väl vara en kul sak att göra en lördag. Så de började gå, och du kanske registrerade att vi nu ändå är ganska långt utanför centrala Utrecht. Så det tog dem ett bra tag att komma hit. De strosade vidare längs med motorvägen och det var väl ingen vidare promenad. Och de insåg väl när de hade knallat i någon timme att ja, vi kommer nog inte fram till Amsterdam. Och så jäkla kul var väl inte detta. Så vad hittar vi på som gör det hela lite festligare? Ja, men det är ändå en kall dag. Det är inte bara fotbollsplanerna som har frusit, utan det har ju sjöarna också. Här är någon typ av konstgjord industrisjö. Men på den låg det is den där vinterdagen för, ja, vad blir det, 30-40 år sedan. Så ut och leka på isen, det kan ju vara kul. Och ja, inte annat, om inte annat kommer de lite närmare Amsterdam. Så de skulle ut på isen och ha det gött. Men Joppi, som var äldst och gick först, ja, han hann väl 10 meter och sen boom, rakt ner genom isen. Och det sägs att det går snabbt när ett barn drunknar. Och det var ju precis vad som hände. Han försvann. Det enda som blev kvar blev hans toppluva som liksom guppade på vattnet, och där stod Marco van Basten och var 7 år gammal och naturligtvis helt chockad. Vad fan var det som hände? Han inser såklart att det här är inte bra, nu måste någonting göras. Så han vände på klacken och liksom rushade tillbaka några 100 meter till den stora gamla läskfabriken som ligger här uppe i industriområdet. Där fick han liksom tag på vuxna, han kunde ropa på hjälp, men tillbaks ner till sjön, det är klart att det är för sent för väldigt länge sedan. Så hans kompis fanns inte längre. De draggade upp honom lite senare och konstaterade det självklart att ja, han gick genom isen och drunknade. Ja, nej, det är ju nattsvart och det var en historia som länge inte var känd utanför Utrecht. Här visste alla om det, men när Marco van Basten var nere i Milano och liksom erövrade världen med AC Milan så var det inte en historia som följde honom, utan den blev allmänt känd först för några år sedan då Marco van Basten skrev om det i sina memoarer. Men då väcktes någonstans den där frågan, ja, men hur tusan har det här påverkat Karn egentligen? Vad har det betytt för honom att bära den här tragedin med sig? Och till sak hör att i självbiografin är det hela ganska korthugget beskrivet. Det är verkligen en redogörelse av att detta hände. Det var ingen positiv upplevelse. Sen var det uppståndelse ett tag och jag hade kvar ett fotografi av den här kompisen som jag var med mig. Men sen tyckte pappa att det fick räcka och så stängde vi blad och gick vidare. Klart. Och så var det ju säkerligen inte, utan det här är ju garanterat någonting som har gjort saker med Marco van Bastens personlighet. Och det ska väl sägas att trots alla framgångar och trots att han gav Nederländerna nationens första mästerskapsguld i och med EM 1988, så har Marco van Basten aldrig riktigt blivit älskad i vare sig sitt hemland eller sin hemstad. För det har varit något med hans personlighet som har känts lite avigt och lite stelt och lite inbundet, kantigt och hårt. Han har varit avskärmad från, ja, men så mycket annat som pågått runt omkring honom.
och kanske har den där förmågan till att bara charma av och vara ganska tunnelseende hjälpt honom i fotbollen. Ingen aning, men det har bidragit till att han aldrig fått den här riktiga statusen som nationalhjälte och folkkär här i Nederländerna. Var han alltid sån, eller blev han sån i kölvattnet av det som hände i den här sjön? Ingen aning, men att det har haft betydelse för den person han blev och det liv han levt, det går nog inte att komma runt. Ska du precisera vilken betydelse, ja, då behöver du vara en betydligt mer kompetent psykolog än vad jag någonsin kommer bli. Men det var någonstans detta som formade Marco van Bastens barndom. Det var det som blev liksom någon typ av startskott som han sen fick lov att bära med sig ut i livet. Och det gick ju bra på honom, för honom på väldigt många sätt. Han blev helt otroligt framgångsrik. Men det gick ganska illa för honom på andra sätt. För han har aldrig framstått som en särskilt lycklig människa. Tror du att det finns liksom något dåligt samvete i honom? Eller något så att man ska ge tillbaka till Utrecht eller till Holland? Eller hur tror du att han känner? Alltså inte på det stora perspektivet. Jag kan liksom inte säga att den kedjan finns. Oj, här var jag med när min 8-åriga kompis för och lyckades, därför ska jag göra stora saker för holländsk fotboll. Det har jag aldrig liksom kunnat upptäcka i sättet han har pratat och resonerat. Jag tror absolut att det har funnits ett ganska stort svart hål av dåligt samvete och skuld som han aldrig riktigt verkar ha gjort upp med. Men han pratade som sagt aldrig om detta så länge han var aktiv fotbollsspelare. Det var ingenting som någon kände till. Hade folk känt till det så hade han kanske fått större sympatier. Men istället var det ju så att han hade andra grejer kring sig och sin familj som om något skapade någon form av brytning med kanske framförallt hemstaden. För Marco van Basten blev då aldrig fotbollsspelare i FC Utrecht, utan han flyttade ju tidigt in till Ajax och började pendla till Amsterdam för att slå igenom där. Och det fick konsekvensen att när han sen återvände hit för att spela, då gjorde han det i Ajax rödvita färger. Och Utrecht är en stad med väldigt stark egen identitet. De ser ju sig inte som någon sorts lillebror till Amsterdam. De ser inte som självklart att de stora talanger ska hamna där. Så när van Basten återvände, då var han ju hatad av den anledningen. Du har svikit din hemstad. Och detta sammanföll med att van Bastens mamma blev dålig. Hon fick en stroke. Och när hon sen vaknade upp så hade hon mer eller mindre förlorat livsorienteringen. Hon hade drabbats av en 30 år lång minneslucka som gjorde att hon var ganska långt ifrån att kunna bidra och vara närvarande i Marco van Bastens liv och fotbollskarriär. Och detta med för att när van Basten kommer till Utrecht för att spela för Ajax, då sjunger delar av Utrechts barska hemmapublik. Det är en tuff arena, det är en tuff fotbollsklubb, det är på många sätt en tuff stad. Att de liksom ser chansen att störa Marco van Basten och sjunger om hur hans mamma är någon form av psykopat, hans mamma är en grönsak, hans mamma är inte med längre. Och detta gjorde ju att det skar sig ytterligare mellan van Basten och staden Utrecht. Det är ju väldigt lätt att begripa. Och van Bastens farsa, han var också en profil här. En fotbollskille som hade spelat för stadens lag. Och han var på plats på arenan den där dagen. Han bara reste sig upp, vände på klacken, gick därifrån och kom aldrig tillbaka igen. Och de där såren mellan en stad och deras allra största fotbollsson, de har aldrig läkt. Han har aldrig liksom kommit till tals med sitt Utrecht, Marco van Basten. Och han har ju då inte heller blivit den där nationalhjälten som han borde ha blivit. Och förklaringen, många pekar på liksom hans personlighet, hans karaktär, hans ovilja att verka, att vilja engagera sig och liksom knyta an till sitt lokalsamhälle. Men det finns väl förklaringar till varför man blir hur man blir, och jag befarar att en stor del av förklaringen till Marco van Bastens hela personlighet, hela liv, den ligger nog här nere på sjöbotten. Det är svårt att komma ifrån.